Tack för en ny spöke på bild och vi har kommit till del nummer... Ten, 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 ten. Nej, del 8. Ny vecka, nya fräscha klipp blir det faktiskt den här veckan. Vi kommer kolla igenom 4 stycken. Och tack för förra veckans alla kommentarer. Grymt. Och tack för att ni började dela de här klippen också. Så att det är ännu fler som får titta på dem. Precis. Jättekul. Och som vanligt så förutsätter vi att ingenting som skickas in är manipulerat, trixat med. Utan att det är helt äkta. Men vi behöver era hjälp också. Era teorier. Era, ja, vad tror ni om de här sakerna? Så att fortsätt gärna kommentera. Det är jättekul att läsa igenom de kommentarerna. Ja, tycker vi börjar. Vi kör igång med klipp nummer 1. Då börjar vi med klipp nummer 1 som vi inte vet så jättemycket om. Utan personen var ensam hemma och började filma med sin telefon för han eller hon hörde en massa röster. Vi tittar på det klippet. Vi kommer göra sen, ni kommer få höra rösterna och vi pratar därefter om dem. Ja, som vi såg där, det var inte ett jättelångt klipp. Och ja, man hör ju någon form av röst. Om det inte är en tv som är igång i bakgrunden. Men det får ju förutsatt att det inte är. Nej. Så låter det väldigt högt och lite, ja, men nästan som att någon skriker till där i huset eller lägenheten. Och det här är jättesvårt. Vi var ju inte där på plats. Nej. Det är väldigt kort klipp. Men personen säger att den är ensam hemma. Och är det inte grannar eller tv eller någon annan naturlig förklaring till det. Så ja, men då kan det vara någonting som är i huset i så fall. Ja, men det är som sagt, mest troligast låter det ju som att det är inspelade röster som kommer igenom. Som man har fångat, det där är ju filmat med mobil. Vi hör inte riktigt vad de säger. Så det här är faktiskt eran tur nu att försöka analysera vad de säger. Så försök skriv ner vad ni hör dem säga. Skriv ner det och så tittar vi sen på de gemensamma nämnarna i det här. Och så kanske vi kommer fram till vad den personen säger. Mm. Säg eran teori och vad tror ni att de säger? Mm. Så kommentera ni då. Dags för klipp nummer 2. Det här är inskickat av Sandra och hon berättar att hon under en längre tid har haft en docka eller en form av figur på hennes hylla som alltid håller på att ramla om kull och faller ner. Alltså hon tyckte att det hände så pass ofta så hon tog fram sin kamera och försökte dokumentera det här och det tycker vi är bra. För det är precis så vi vill att ni gör, att händer saker, ta fram mobilen och filma det eller försök dokumentera det, det är jättespännande. Så ja, men vi kollar på klipp nummer 2. Ja, vad säger vi om det här? Hon har ju ställt upp, nu ser vi 2 dockor i bild och det är ju den till höger i bild egentligen då som alltid ramlar. Och man ser redan när hon sätter dit kameran så kanske man förstår varför den ramlar. Mm, den står inte riktigt stabil. Du har liten glipa vid hälen så den är mer, alltså den har en framåtvikt där som gör att den till slut tippar över. Mm. Det är ju min teori i alla fall, kanske din också. Definitivt min teori också. Det kan ju vara någonting också. Jag menar, tittar vi på figurerna så ser de inte, de har ju någonting väldigt stor skalle. Om det är håret eller om det är hjärn, vi ser ju inte framsidan. Men den är ju jättetung upp till och sätter du balansen lite fel på den där så kommer de att tippa förr eller senare. Och det behövs inte mycket vibrationer för att de där ska välta, tror jag. Nej. Men den ramlar hela tiden. Är det någon som gör sig påmind? Kanske det var någon annans docka innan? Jag har ingen aning. Så det är lite svårt. Det är svårt att säga. Men om man tittar från det logiska perspektivet så är det ju att den står i obalans redan från start när man ställer det. Mm. Vad tror ni om klipp nummer 2 där? Kommentera eran teori. Då har vi kommit till klipp nummer 3. Det är inskickat av en tjej som heter Alexandra. Och det här är filmat i Storfors i Värmland. Vad sa du? I Värmland. Jaha. Vad sa du att det heter? Det heter Värmland. Jaha. Ja, det var bra. Där uppe. Jättehärlig dialekt förresten. Jag tycker om värmländska och östgötska. Heter det så? Hur låter östgötska? Ur väken. Jag kommer spöken på bild. Del nummer 8. Ja. Vi starta spöken på bild så istället. Ja, ska vi köra en sån spöken på bild men bara en sån dialekt? Ja. Med Linköpingsmål. Ja, den får du köra. Okay. Jag kör norrländska bara. För en vecka sedan var jag och mamma och pappa min son i Värmland. Nej. Nej. Det går inte.
Vi tar inte så. Nej. Nej, för det är så här. Nu ska vi se hur det är vakten här. Nej, den här Alexandra, hon var hos sin mamma och pappa med hennes son. Det var bara hon, mamman och sonen som befann sig i huset. Och hon tyckte att hennes son betedde sig lite konstigt sådär. Så hon tog upp och började filma det. Så att jag tycker vi kollar vad det är för någonting. Och vi kan säga att i det här huset har det hänt massa grejer. Hon skickar ganska mycket till oss. Så de har sett saker. De har fått ett märkligt telefonsamtal till och med hennes föräldrar. Och där en liten pojke ringer och säger att ja, han heter Anton. Han hade glömt någonting, en röd bok i deras hall. Han skulle resa vidare till Portugal. Jättemärkliga grejer. Och som sagt, de har upplevt mycket ljud. Vi tittar vad som händer i det här klippet. Milton, gör så. Mamma. Det hon då dokumenterar när hon ställer frågan till barnet är ju ett ljusfenomen som kommer igenom. Den har en väldigt speciell färg. Den är ju riktigt häftig faktiskt. Det här skulle vi kanske kunna säga lite mer åt orbhåll. Den har den blåa färgen och en ganska kraftig, man kallar den, cellkärnan också. Mm. Och tittar man på den så ser det nästan ut som att pojken till och med reagerar på den. Han tittar upp strax efter. Så det är riktigt häftigt, som att han känner av någonting där. Och i och med att hela historien kring det här huset och att sonen beter sig lite märkligt, och så fångar de den här, tycker jag, ändå en annorlunda färg. För det, de kan ju komma i många olika färger. Mm. Oftast är de ju väldigt ljusa. Men det här var ju en riktigt cool blå fin färg. Så att ja, men det gör det hela lite mera intressant faktiskt. Jo, men ska man gå ur den logiska perspektivet också. Vi har ju pratat om det här ljusfenomen och mycket är ju damm. Men det finns lite faktorer där som kan göra att den här är lite speciell faktiskt. Så jag skulle vilja säga att vi håller den lite öppen faktiskt. Mm. Hon får bomba in mer med bilder och filmer och allting. Så kanske vi kan ha mer i spöken på bild. Och sen kanske vi har turen att kunna åka förbi. Försöka göra en dokumentation av alltihop. Ja, för det är också någonting vi vill med de här spöken på bild. Vi får ju tillgång till lite olika platser och framförallt att åka till de ställena där ni tycker är mest intressanta. Mm. Vi har ju varit där i Sundsvall till exempel. Mm. Men, vad tror ni om klipp nummer 3 där? Kommentera er teori. Då har vi kommit till avsnittets sista klipp. Det är klipp nummer 4. Det är inskickat av Marcus och det här är filmat i Schillers krog i Alingsås. Jajamän. Det känner vi till. Och den utredningen har ju ni faktiskt till och med sett. Att där har, ja, som ni såg, det hände massa saker där. Och de här sakerna har han filmat innan vi kom dit. Det är häftigt. Så att jag tycker vi kollar på klippen och så pratar om det sen. Jag ser dig. Det är en i kaffeglaset också lite. Tack så mycket. Som vi ser där, det var två stycken klipp han har skickat in och han har ännu fler klipp därifrån. Det är det här Snapchat-filtret jag pratade om innan, att den mappar upp, och här mappar den faktiskt upp två olika ansikten i mitt i ingenstans nästan. Mm. Så. Men han har ju känt av saker i det här köket. Ja. Och det är där han har fångat det där helt enkelt. Så här finns det ju en liten bakgrundshistoria. Vi vet fortfarande inte hur den där appen funkar med igenkänning av ansikten. Den måste ju hitta någonting som den gör. Vi vet ju om, under vår utredning när vi körde det, alla ställen som Marcus hade känt någonting, fick vi utslag på någonting. Mm. Så hans känsla för det här stämmer. För vi har ju, som vi säger, vi har fått göra en utredning där. Och jag förstår hans känsla och hans teorier. Mm. Ja, men det känns ändå som att, i och med att vi har varit där och vi vet ju vad vi upplevde. Ja. Det gör ju det att man börjar verkligen fundera över det här Snapchat-filtret. Ja, men funkar det då som någon form att den även kan dokumentera sånt som inte vi ser? Mm. Det är lite häftigt, för vi vet ju om att där var det väldigt mycket energi. Ja, precis. Eller finns det en sån slags grej, paradelia i det här, som gör att den hittar ansikten, precis som vi också gör, själva appen där? Ja, men jag tror den har ju vissa såna här parametrar den söker efter. Ja. Men ibland så skickar den ju upp en sån här ansikte mitt i ingenstans, ja, som den gjorde i första klippet till exempel. Men ja, den är svår, men vi känner till stället. Ja. Så det gör ju det att den känns ju mer trovärdig. Det är det som blir lite... Ja, den blir ju, det är det som är så lurigt. För vi har ju som sagt varit där och vi vet ju vad han har upplevt. Ja, men vad tror ni om avsnittets sista klipp där? Kommentera vad ni tror. Så ska vi kolla och se om vi kan få upp en bra teori kring det. Mm. Så där, det var en liten blandad kompott för kvällen med dockor som flyger och lite orbs och Snapchat-filter och lite röster. Mm. Riktigt kul. Fortsätt gärna skicka in de här klippen också. Skicka dem till vår adress som kommer här. Mm. Eller? Ja, den är där. Men det är som jag säger, här får ni... Det blir lite mer jobb även för er i det här, som vi sa. Analysera rösterna, skriv ner vad ni hör.
Så kollar vi gemensamma nämnaren där. I klipp nummer ett, ja. Ja, i klipp nummer ett. Och sen kollar ni på Marcus de här fjärde klippet. Och titta där. Och skriv ner er teori om det här Snapchat-filtret också. Mm. Det blir riktigt intressant. Gilla, sprid det här klippet. Och tack för att ni har kollat. Så syns vi i nästa vecka på... Böken. Hej!